Nu sitter jag här med Ingmar Bergman. Välkommen hit, Ingmar. Tack. Du, Ingmar, varför tror du att det är så många människor som har tagit till sig dina filmer genom åren? Jag tror till stor del att det handlar om min humor som jag har. Till exempel om du minns scenen när Börje fjärtar på kandelabern i Fanny och Alexander. Som jävligt roligt. Jag hade ju i och för sig, förstår du, jävligt mycket ångest för den scenen. Jag provar det här i mitt laboratorium på Fårö. Tror du fan inte om Bibi nästan håller på att explodera när vi gör det här, förstår du? För att det blir ju ett sånt här baksug när man gör så här. Ja, just det. Eller som, vad heter det på engelska, bucksuck. Just det. Ja. Så det var jävligt farliga grejer. Ingmar, tittar du mycket på TV? Jag såg ett jävligt starkt drama här om dagen, förstår du, som var jävligt vast. Det hade allting, otrohet, och det hade kärlek och alla de bitar man vill ha. Du måste mena filmen Ondskan, va? Nej, för fan, jag pratar om Paradishotellet. Okay. Det var och fan, vem är det som spelar hon, Natasha Peire? Hon är ju fan ett geni, alltså. Ja, det är ingen lång film. Ja, tänk om man hade, nu kom jag på, tillgång till hon, Natasha, när jag gjorde Sommaren med Monica. Det hade å andra sidan, det hade inte varit trovärdigt, så där jävla stora pattar fanns ju inte på 50-talet. Nej. Ingmar, vi ska avsluta kvällens program som vi alltid gör, nämligen att du ska få ställa en fråga till nästa veckas gäst, nämligen Charlotte Flinckenberg som är programledare för Undercover i TV3. Du kan ta kamera 2 där och så får du bara ställa en fråga till Charlotte. Jag har ju sett dig både som hora och som tjockis och nu sist som bimbo, och det var starka jävla grejer du gjorde. Så om du kan förklä dig med en basket och se hur vi har det, hur vi blir bemötta när vi går på bussen och när vi går in på stan. Och när vi går även på landsbygden. Det vore jävligt uppskattat, sörru. Och då vore det häftigt att se om hon, den här extremt samhällsgranskande, begåvade, kritiska journalisten. Vad heter hon nu då? Charlotte Flinckenberg. Håll käften, nu är det jag som pratar. Charlotte Flinckenberg kunde göra, nu börjar det fan göra lite ont. Ja, jag förstår det. Förstår du? Ingmar Bergman, tack för att du kom hit och slog på ditt ben. Ja, tack.